Sådär. En vecka till har gått. Ja, precis. Här sitter vi på fredags eftermiddagen. Ja. Och vi har precis haft seminarier. Mm. Sista grupperna. Jajamän. Ja, hur tycker du det gick? Ja, jag tyckte att det var många bra diskussioner. Mm. Jag tyckte väl att... Alltså, allting handlar om hur mycket man har förberett sig, såklart. Mm. Men överlag så tycker jag att ni hade gjort ett bra jobb. Mm, tycker jag också. Det var kul. Det är lite kul också. Det är väl båda, i och med att vi inte riktigt var med i förra kursen, så tycker jag det är kul att få lite ansikten. Man har sett namnen. Men... Ja, och det här blir ju en annan. Här ser vi ju, alltså här pratar man ju lite mer öppet och fritt än under en examination bara. Mm. Eller under ett handledningspass. Så att, ja, det var kul att få. Jag tycker det har varit roligt. Och som sagt, de flesta diskussionerna, det är vad man hade kunnat hålla på i 2 timmar till. Ja. Hade man väl blivit ganska trött i och för sig. Jag var rätt trött igår eftermiddag, ja, när vi hade kört 2 sådana pass. Ja, det var faktiskt det. Men det är ju också lite, i och med att det är intressant, så blir man engagerad. Precis. Och jo, men jag märker att jag var hemma hos mina föräldrar efteråt och försökte prata med dem om det här. De tyckte inte det var lika intressant. Nej, okej. Ja, nej, så det. Sen så kan det ju vara lite som man kom fram i slutet många gånger, att det... Ibland väcker det nästan ännu fler frågor än man får svar när man pratar sådana här saker. Ja. För det är, ja men, och den sidan och andra sidan. Och det är väl också lite tanken med att föra sådana här diskussioner. Att få medvetna. Att väcka tankarna. Ja, precis. Mm. Att börja fundera lite kring det här. Och speciellt när man pratade AI, så märkte vi ju, många har ju mycket bra funderingar, men vi har ju inte så mycket svar än. Nej, precis. Och det är ju en väldigt, just vad det gäller etik och AI, är ju en väldigt stor... Stor, både som ett forskningsområde som kommer och som kommer bli aktuellt och diskuteras mycket. Men då lägger vi väl den. Vi ska väl säga de som inte dök upp, några... eller det är några stycken som inte medverkat. Vi kommer väl göra ett tillfälle till lite senare i kursen. Precis. Det kommer ju ta i alla fall ett par veckor innan vi börjar fundera på det, tror jag. Det är minst 2 veckor skulle jag säga. Det är nog 3 veckor först, för att vi har nästa vecka går ju åt, och sen har vi massa examinationer i andra kurser veckan därpå. Ja. Alla är väl medvetna om den här lilla reflektionen man gör i efterhand. Jag har redan varit inne och tjuvkikat på någon som har skrivit den, och det är också intressant att läsa. Så det kommer vi väl under nästa vecka. Jag tror jag sa tisdag någonting sånt där, så börjar vi titta i dem. Och då skickar vi väl tillbaka lite feedback och lite liksom, ja men nu är du godkänd på det här steget. Eller om man behöver komplettera någonting eller så. Men alla som har varit med i seminarierna kan vi ju säga är godkända. Alla som har deltagit på den delen, för då har man ju både gjort förberedelsen och varit med. Så. Yep. Annars då, nu ska vi se om vi tittar lite. Nu har jag den här planeringen som finns på kursens sidan, och vi är i vecka 38 nu, va? Jajamän. Och nästa vecka är ju lite speciell. För nu handlar det om att jobba med den här examination 1-rapporten. Ja. Så det är inga direkta föreläsningar, det är i sista delen i det vi kallar part 1 i kursen. Sen ska vi börja kanske bli lite mer handfasta, börja jobba lite med docker. Vi har 3 föreläsningar där. Vi har lite övningsuppgifter där med som man kan jobba med under de veckorna sen. Och det kommer ju komma ut en uppgift kring det också. Nu ser jag här, vi har väl egentligen funderat på att lägga in lite fler föreläsningar än de här. Det är precis, vi har nog någon planerad även... Vi har dock 3, det kan även vara en vecka 43, en föreläsning. Jag tror dock att vi har ju en övervakningsföreläsning som vi kommer ha i den andra kursen som går nu i 2DV514, Configuration Management. Och den tänker jag nog att vi ser ihop mer också, så att ni får den. Och då kanske den kommer mitt emellan docker 1 och 2, eller samma vecka som docker 2. Den ingår ju i den här kursen. Ja, så. Det ingår ju kursmålen. Ja. Och vi kommer väl också prata lite skalning än. Just det. Om det blir 2x45 eller vanligt så. Det är som att det kommer in en sån del som inte
har varit förutom då dockergrejen. Men det kommer vi till sen. Nu är det att avsluta den här första delen som gäller. Precis. Och det har väl att det har inte varit jättemycket. Det är mycket frågor kring det här med ord och hur många ord. Och det får vi väl ta på oss att vi har varit lite svajande. Det ska erkännas. Vårt misstag var att det var en text som låg kvar sedan förra året. Så att vi missade att ta bort den där. Till viss del var det väl så, men... många har märkt att det är väldigt svårt att hålla sig under de här. Vi hade skrivit ett antal ord. Ja. Så vi uttryckte det ju som så att det är någonting att sikta över. Och vi kommer inte underkänna om man har fler. Nej. Nu har vi tagit bort formuleringen överhuvudtaget. Mm. För det verkade mer ställa till ofog. Och då får man väl samtidigt då be om ursäkt för de som har kämpat med att hålla ner. Ja, det blir ju lite tokigt. Så den får vi ta på oss helt enkelt. Ja. Men förhoppningsvis så kan man få ihop det och att det blir bra i slutändan. Mm. Har vi fått några andra frågor? Sitter precis och kolla lite det om det är någonting. Jag tror det mest har varit om praktiska om det var någon som efterfrågade handledningspass i den här delen. Men vi känner väl lite att vi kan ta, alltså vi har väl inga problem att ta. Nej. Om någon hör av sig att ta ett samtal. Man kan liksom göra det. Sen så kanske man inte kan ta det precis när som helst, men då kan man ju boka en tid. Så vi har inget liksom schema lagt i det, men... Sen så ställ fråga, alltså om ni kan i kanalen, för då kan vi, då har man lite mer, kan man svara när man har tid och så vidare, men... Förhoppningsvis så löste sig ju många frågor under föreläsningen när vi förklarade lite där. Så, och jag har ju sett att en del är nästan färdiga med uppgiften också. Så det... Nej, alltså vi har väl inte så mycket mer att ta. Nej, utan... ni valde ju ut en artikel. Mm. Alltså hittade ni någonting som var inte, alltså dela med er av den. Antingen så bara lägg det i kanalen och skriv något kort liten bara, eller det kanske ni ändå gör så att... Eller skapa en tråd där som en tåd kan slänga upp sina... För att det är ju... synd att inte dela med sig av dem. Nej. Om ni har pratat om dem på seminarierna så kanske det är fler som är intresserade av att höra. Men några har gjort det eller delat lite bilder och sådär. Det kan jag väl tycka kan vara vettigt. Men det får bli lite på ett eget ansvar att ta tag i det. Ja. Annars så ser jag inget speciellt bland frågor eller sådär. Nej, det är inte så mycket just vad som gäller nu. Utan förhoppningsvis så ligger ni, känner att ni ligger bra till, att ni har börjat med examinationsrapporten. Det ska ju kombineras ihop med den andra kursen ni läser också, så ni har säkert någon planering på det. Och sen så har vi ju, det var ju inlämning på den på torsdagen, va? Om jag inte missminner mig. Eller är det, sen går vi ju in i en peer review-omgång. Ja, precis. Så att man kommer få läsa en annans rapport också och ge lite feedback. Vi kommer väl förmodligen göra ett litet svarsformulär som man får fylla i. Ni lämnar in den på torsdagen och sen så har ni helgen på, eller torsdagen och fredagen och helgen på till att lämna in den där. Och vi kommer säkert prata om det lite på nästa veckas vlogg. Precis. För det ingår ju också då att kunna ge feedback på en annan, så att säga. Precis. Att det är också en del i uppgiften. Nej, men har vi inget mer så då ska vi önska en trevlig helg, som sagt. Det var kul att ha seminarium med er, och jag hoppas ni tycker det också. Det kändes som att det var uppskattat i alla fall av många som skrivit. Bra, ha en trevlig helg och hej hej. Tack och hej.